Yeah. David, spela något fint med vännerna. Okej, David, jag hoppar in på trumman lite snabbt. 1, 2, 3, 4. Yeah. Banger, banger. Absolutely banger. What the fuck? Där. Akta där också, akta där. Ja, nej, vakna! Åh, du! Du stämmer inte! Fan, vad viktigt. Fuck. Sebbe, ska du ha ett vapen, eller? Nej, jag köper, eller du köper av det, tror jag. Ska du ha, eller jag ska ha ett vapen? Så kan du... Så... Eller jag ligger naken, du ligger... Tack. Ska du ha ett vapen? Tack, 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 tack. Eller, ja, varsågod. Synd. Jag kringar ut det! Oj, nu välter jag ut så jävla mycket skit här, alltså. Jag fick den. Han står. Ja, han kommer bara plöja ut såna där. Ja. Han satt ute ni redan. Var? Det här framme. Där borta. Vi tog den. The Beast! Oh no! Åh, oh, na. Det var inte jag! Nej! Åh! Oh! Sebbe! Jag fick den, tror jag! Jag fick den! Spring! Någon! Varför? Vi tar en klare! Men vi ska döda honom! Led! Led! Vi ska döda honom, eller? Jävlar vad sjuk ruggbyran alltså. Eller grenidlar så kan jag leva med. Ge mig hjälmen snälla. Leva och leva med. Ja, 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 jag blev helt uppspelt hela kroppen. Vad fick du? Oj, löses. Ja. Equippa den då. Noll light. Fan vad sjukt. Få se, få se. What? Wow, wow. Nice. Ni måste jag, nu kommer jag komma med en idé, om ni tar den. Du är ju director, det är ja, men lyssna nu, lyssna nu. Ni bygger en liksom application till frysen, eller kylen, som liksom skannar streckkoden på varan. Så behöver ni inte logga dem manuellt. Eller så bara snackar vi med ICA och säger att de ska lägga på en streckkod på sina varor så man kan skanna med telefonen och direkt få in i fridsbox. ICA-box. Nu är ja, men det är ju streckkoder på allting, så vi kan ju bara spänna det på telefonerna, I guess. Ja, men Fridgebox, det är ju ett litet ICA-box. Alltså, det kommer ju bli, det är en rolig grej också, liksom. Det är askul. Alltså, det är kul att rata sin mjölk 5. Liksom. Ja. Mellanmjölk 5. Och så claimar man, då har man ju sitt library. Och så man kan man som letterbox se varje månad, liksom. Så som man ser att, oj, jag har redan rewatchat lasagne den här månaden. Fan, det är en jävla fitness-app också. Ja, exakt. Det är asnice. Jag har redan käkat lasagne den här veckan. Jag kan inte äta det igen. I stället för watchlist har du ju shopping list liksom. Ja, ja exakt. Yes. Fuck! Sebbe, stäng av desken och börja jobba för fan! NEJ! Ska söka på Fridgebox. Nej, nej, Mark kommer direkt! Nej, för det är helvete! Jävlar Sebbe, jag kan ha blåat det där alltså. Fuck! Fuck! Nu är det kört, nu kan vi lika gärna hoppa. Oj, oj, oj. Fuck. Det är ju lite bråttom. Nu är det ännu mer bråttom alltså. Ja. Fuck, jag satte en klocka på det helt plötsligt. Det är också en nice filmgrej annars. Att Mark sitter där. Mark är ju devillen. Sen kommer det upp en liten counter nere i hörnet. Days until marked. Finished. Mark, det är nice. Verb liksom. You've been marked. Det är väl därifrån det kommer, eller? Det är ingen i när Mark kommer actually innanför oss liksom.
Sista linjen i filmen är ju när han bara droppar jävligt Mark liksom. Då är det Mark Zuckerberg som David har anställt i sin movie. Det handlar om honom. Ja, Marked Box kan vi göra också. Alltså. Det, var, det är typ nice. Mark! Varje gång man ska ha blivit hackad av Mark liksom, så lägger man ut en liten rating. Vad loggar. Ja, idag tog han hundmatreklamen in på Instagram, 3 stjärnor. Det tog lite lång tid. Alltså. What the fuck? Oh, men vi skiter som han. Han kraschade. Greetings. Hello. Hello. Nicodemus. All good. Han heter Nicodemus. Skojar du? Nej. Jag måste greeta honom också. Krascha in i brickan. Hoppar ur och så heter han Nicodemus. Nej då. Suffocation. Nej då. No greeting. Han bränner ner deras båda. Han klättrar upp. Nicodemus klättrar upp. Jag ser du. Oh no! Nicodemus death! Nicodemus death! Men nu tappade du OP-kistan ditt jävla CP. Ska någon hämta den eller? Var är den? Jag tog den inte. Ah! Nu åker skeppet iväg. Ja. Nej men vad fan. Men vi har ju en robot eller hur? Ja men skeppet är iväg. Ni är så kallt. Reven bara släppte ner vår bås som vi satt på. What the fuck? Vår pride wagon åker iväg. Men ro i fatten då, Remi, sluta afka! How much a fart way? Doesn't weigh anything, man. Nej! I must have shit my pants. Ankaret! Åh, hej Nen. Hej Nen. Okej, säg till. Men nu! Okej. Det var actually perfekt. Ni måste hugga trädet 3 gånger totalt innan ni får wood. Ah! Vad står du? Man kan hugga ner träd med träd, boys. Så här, om du fäller ett träd på ett annat träd. Nej, nej, jag... Zero deaths, alltså. Ni fucking mördar mig! Jag behöver, vänta, har någon mer än 5 läder? Ooh! Trollen kommer. Jag har 4 läder. The trolls are coming. Jag har 6 i. David, hur många har du? Oh, det är verkligen. Jag har 4. Jag fick fart när det blev kvart. Jävlar, han är stjärna på oss. Nej, det är fan spring moment. Wow! Wow! Ett stort jävla troll. Jättetroll. Ett skogstroll. Vänta, är den stor eller? Den var skitstor. Oh, fuck, ni har sett den. Den kommer att svinga typ ett jävla träd. Jag är så insta dödad. Ja, Viggis upp. Nej, jag dog igen. Jag hoppade ut genom fönstret, du dog. Alltså, speedrunna lite. Kom, ett troll. Ja, jävlar, ska vi snipa något för vattnet? Dubbelkik. Vi tar den. Dubbelkik då. Vi kan ju bara spruta på den. Kom ut och fucking mobba oss. Ta ner seglet! Han är ju bara fel! Oh, vilket trinkis! Jag tror right in the bumball! Oh, backa! Back it up! Jag ser ingenting! Han är här! Jag tog honom! Simma i land! Nej. Vad fan är det? Vänta. Nej, han är rock miner. Det är bättre konto. Det är en jävla aura där borta. Ja. Ah, nej. Logga ut. Moskito, moskito. Logga ut. Ja, men köp tågresan. Det kommer inga tåg efter 5 sekunder. Oj. Va? Okej, han har slängt in en liten busskod. Vad fan hände nu? Fan vad lätt det var. Jag gick på fel.
Oh! What the fuck? Kan han toggla på jävla shit? Okej. Nej! Jävla skit. I help you on the ladder! Poison, alltså. Jag tar hellre larm från den här. Jag tror inte du betalar för kistan, Fräcke. Jag tror inte. Nej, han har noll. Jag fick pengar. Du har noll bägare. Jag... Vadå? Nej, jag har en bägare. Va? Nej. Nej. Nej, för mig har jag en. Du har inte det. För mig har jag en. Nej. Du har inte det. Va? Okej, jag vet inte vad jag ska säga, alltså. Du har ju 95 nycklar också, så det är jättekonstigt. Ja, för jag har 55 nycklar, hör mig. Ja, nu är det därför jag undrar vad så jävla konstigt. Hur fan hade du råd när du bara hade 30? Fuck! De nu börjar ju fan hacka, alltså. Jag har 30 nu! Fan... Jag har inte 81 nycklar, vill du se vad du har alltså. Ju det dock. Alltså, jag ser att det står upp det. Nej, hade inte jag en present? Jag nej, du gav bort den till någon, tror jag. Jaha. Alltså, kanske, är det det du har gjort, Blom? Man kan ju sälja presenten för 40 nycklar. Just det. Ja, oh, det var det. Okej, okay. Men då så. Ja, men då vet jag. Sebbe tappar 40 nycklar på det också, men det är... That's game. Vad gör det då? Alltså, det är... What the fuck? Vad gör du? What the fuck? Jävla skit. Alltså, Vad? Det är inget kul. Kul, det var kul i början, men nu för fan. Oh my god. Chilla ner med häxen alltså. Men Blom, spion sig va? Ja, vad säger du? Ja, vad sa du? Räknas, det räknas. Va? Ja, det är jag. Jag förstår. Nej, det spion sig va? Blom, du hade fattat om du inte var spion. Ska vi klippa Blom eller? Ska vi klippa Blom? Ja, vi gör det. Vänta, jag ska okay, inte få men, det alltså. Ja, ja, okej okay, då säger vi så här. Skulle du beskriva den här platsen som att du... It's over. It's over. Vi har fångat spion. Jag tar minuspoängen, man kör om. Sebbe. Ja. IRL. När var du senast här? Oj. Det var... förra sommaren. Okej, han får ställa en fråga. Ja. Okej. Blom. Ja. Vilken är din favoritmuskel? Jag kanske måste klargöra ännu mer. Eller fattar du eller ska jag säga ett alternativ? Nej, jag kan säga mina rövmuskler alltså. Sen vill jag klippa dig. Sen vill jag klippa ja, sen. Ja, jag vill också. Okay. Jag kan förklara det du, mer. Kan det? Jag hade en fråga in mind. Är ni på bröllop eller? Nej. Skolan. Skolan. Oh. Fan, förra sommaren jag var i Riverside. Man vill inte gå på där och skrika liksom, för då är det ju... Fucking Blom kommer in nu. Nej, alltså, jag ska inte ta honom, inte ta honom. Blom är fan också, Spy. Fuck. Ni är två, de är maskopi. Det var bara, jag kommer inte ihåg någonting Karl sa alltså. Bara innan jag ser honom, jag tror jag kan sen hitta. Sen är det inte så jävla tryggt alltså, generellt. Jag vet inte vad din roll var. Jag tycker det är tryggt. Det är ju ofta att folk... Ajajaj, vad du är galen just nu alltså. Hörde han inte? Nej, jag tror inte. If you think you'll win, you're straight up victorious. Psych. I'm just gonna throw you out the battle bus. Spreading as it's standing on slime. Tell me now and what scar do ha and the scientific method. You're a teacher judging a science fair. Unbeknownst to them, a child has accidentally discovered a cure for Ligma. Steal the child's car. Den här är enkel. I just can't avoid it. That's a perfect one. Let's see that drawing. Skulle bara ritat en fucking snara. Jag
trodde jag... I'm only truly happy when I do this. The iPhone. You've got my internet. Jävlar. Han är glad i alla fall. I'm falling asleep. Your verses are dull. Watch out, it's your grandpa that is in my mind. Damn, kid, you talk too fast. Him making your granny have a blast. You're more boring than Melissa. I fucked up, now go and piss her. I fuck you, vad skulle det vara? Let's keep it moving. För det här var en... I'm freaking out. Så kommer man, går man ju inte i shape. Ah, det hade man måste se trenden som bara hamra in den. Bludgeon. Karina. Härifrån. Maten börjar. Det är samma. Som mat där borta på oss. Det var en kul. Vadå maten därifrån då? Maten där. Så man går där borta och hämtar maten. Det är samma liksom. Mat där borta. Maten därifrån. Next up. Something fun to ask the old wise man on top of the mountain. Samma där borta, guys. Det är inte den du skattar. Jag var ju roligare då. Ja, Adde, du, vad fan kan du tycka min är roligare? Du är fan sjuk i huvudet. It's the same old story. Att han sa it's the same old story. Det är ju kul med plättar. Det ser som Renberg till vänster nu. My friends don't have any time for me. Det kommer bara vara det här alltså. My friends are too busy with their plättar. Det var fan jag som skrev den där. Rick av. Så där ser det fan ut alltså. Här finns det en sjuka grej man kan... Riktigt jävla mest upp. Vad fan. Vad fan har Carl skrivit? Där är det. Jävla svar alltså. Det är en psykopat. What? In the camp house. Jävla sen barnsligt. Man sätter en kamp.